I varje hem och hus, i varje hjärta armt och mörkt, sänd du en stråle vid, en stråle av Guds kärleksvis, vi signar juletid. Tack så mycket. Då tänkte vi att vi tar en sista låt och vi tar något riktigt rivigt. Vi tar det senaste tillskotten till våran repertoar. Vi tar Lussa runt. Nu ska jag berätta vad det är jag tycker om. Staffan är en stalledräng och jag gillar honom. Tycker Staffan, ja, han är en riktig pål. Därför har jag startat upp mitt dansbandslusetorn. Skorna ska vara smutsiga och håret i en stut. Förra året tog vi med en grabb som hette Rut. Magen den ska vara full med flera häck och knäck. Och den kommer om han har en riktig bäck. Sen så är det dags att börja lussa runt. Kalla var på LTO och lussa runt. Sjunga värsta julesången hela dagen är på språng. Stängda julens stämning här och lussa runt. Ja, sen så är det dags att börja lussa runt. Ta ett varv på LTO och lussa runt. Sjunga värsta julesången hela dagen är på språng. Stängda julens stämning här och lussa runt. Ja, sen så är det dags att börja lussa runt. Ta ett varv på LTO och lussa runt. Hela värsta julesången hela dagen. Thank you.